Vad hade du för favoritlek som barn? Kommer du ihåg det? En lek som du aldrig ville skulle ta slut och som du kunde göra om och om igen. Varför jag frågar är för att det som du tyckte om att leka med som barn ligger ofta väldigt nära det som man idag kallar dina styrkor. Och vad är en styrka då? Ja, det är någonting som du gör med lätthet. Någonting som fyller dig med energi. Du vet de där arbetsuppgifterna som du nästan självmant räcker upp handen och säger: "Jag kan göra det där, inga problem." Även om du har jobbat länge och hårt och är fysiskt trött, så är du ändå mentalt uppiggad. För det här, det tycker du om att göra. Vet du om du får använda dina styrkor i det du gör idag? Om man ska bli riktigt framgångsrik, då vet alla att man måste jobba hårt. Och då säger jag så här: varför gör det inte lite enklare för sig? Varför inte satsa på ett yrke eller aktiviteter som fångar upp dina styrkor? Där du får ett naturligt försprång. Och dessutom, om man nu ska lägga ner så många timmar på någonting, då är det väl bättre att göra det på något som man tycker är roligt. Och då är det så smart att det man tycker är roligt, det är ofta det man är bra på. Det är väldigt sällsynt att man tycker något är kul som man är usel på att göra. Så min fråga till dig, det är om du verkligen använder dina styrkor idag. Och hur ska du ta reda på det? Tänkte jag skulle ge dig ett tips. Om du bestämmer dig för att under en vecka skriva ner alla aktiviteter som du verkligen gillar. Bara ta varje kväll, skriv ner: vad var roligt idag? Vad tyckte jag om att göra? Sen när veckan är slut, då läser du igenom alla dina anteckningar så här. Och så ser du vilka av de här sakerna var allra roligast. Då kommer du ihåg dem. Men då vet du ju det. Nu är nästa fråga: hur skulle jag kunna tillföra mer av det här i mitt liv idag? Finns det chans för dig att få göra mer av de här sakerna som du tycker är så roligt? Ja, då vet du ju det, att ska du göra mer av någonting, då måste du göra mindre av någonting annat. Så nästa vecka, då tar du som uppgift att skriva ner alla de sakerna som du hatar. Alltså du vet, det där som du avskyr. Skriv upp allt idag som jag var tvungen att göra, som jag inte tycker om att göra. När den veckan är slut, då funderar du på: finns det en rimlig chans att du kan bli av med några av de här aktiviteterna? Finns det någon annan som kan göra det istället för dig? Någon som kanske gör det med mer lätthet och enkelhet och kanske glädje? Nu vet ju inte jag om du är anställd, eller om du pluggar, eller om du kanske har ett eget företag. Men oavsett, så sätt dig ner en stund. Ta ett samtal med dig själv eller med din chef och fråga: kan jag få göra mer av det jag är bra på och mindre av det jag är dålig på? Det är så du blir riktigt framgångsrik.